annars dåligt för vi har ju inte. Men ja. Så vi börjar med ett, en right shoe revolve. Vi ska bolla till right shoe. Så ja. En är ganska okej. Den är sen det kommer attention defense incredible. Så jag vill bara inte catch on. Vi får se. Oh. Min första right shoe. Ja. Väldigt nice. Kom. Så ja, oh, den har tomteluvan nu också. Ah, oh, nice. Och just det, vi måste ju prata om generation 2 och sånt. Oh. Bebisfolken måste ha kommit. Du kan få dem med nya 5-ägg. De blev 1017. Okay. Du kan få på catchers med gul tomteluva. Ja, oh, de är typ överallt. Det var en på Nerby nyss, men den är bra. Vi har fler. Och vi ska faktiskt vara på en speciell sak. Vad? En mashup. Ja, oh, just det. En mashup. Jag ska bara hitta den. Vi får se. Här. 572 har den. Wonder. Den är certainly HP defense och incredible. Mm, nice. Den. Så det är bra. Ska vi se. Vi står under en tunnel nu för att det inte ska låta så mycket. Men det kanske ekar mer. 1091 eller sånt tror jag. Okej, okay, ja, det är min första Mashok också. Hej, tänk om det är min fucking fight. Wow. Ja, just det, jag ska kolla om den andra är med på min fight. Det är så cool. Ja, ah, 900. Men nej, det är ni med på din fight? Nej. Ska se. Jag ska bara bläddra upp. Här är min fight. Nice. Man kan inte se right här kan man se när man bläddrar ner. Och så har vi ett 5-ägg på gång. Jag vet faktiskt inte om det är ett nytt eller gammalt 5-ägg. Vi kan faktiskt göra så att vi... Så. Hur långt är kroppägget? Det är... Ja, då klickar vi till idag då. Men vi... Och det är snart jul förresten. God jul för fan. Ja, god jul. Hashtag god jul. Hashtag god jul. Hashtag god jul så får ni... Så får ni kakor. Nej, skoja. Hashtag god jul så... Så gör vi en julspecial på julen. Ja, ja det gör vi. Fem ska hashtagga god jul. Tre. Tre. Ja, ja. Men då får vi inte räkna oss själva. Så, men i Pokédexet om vi går här. Om vi klickar på till exempel Pikachu. Så ser ni här. Före ser ni Pikachu. Här nere. Ja, och sen Ditto, just det. Ditto har också, ja det har vi ju sagt i en annan video. Men Ditto har också kommit. Det var ett tag sedan, men jag ska visa min. Jag har två, jag har en här, en Ditto. Vi fick en vid skolan. Ja, och sen en fick jag i en affär. Den här. Det här kanske blir en Ditto. Ja, vi får se. Jag ska ta den här och ta den också. Det är en 1300 jinx, det är ganska bra för mig. Och jag har, om ni undrar varför jag tog det med, använde Ultra Ball, varför jag inte hade Great Balls. Men för mig är det bra med SS300, men ni kanske, ja, ni är mycket bättre, det har vi sett på kommentarerna, men skit. Ja, ja. Men vi har ju sett på kommentarerna att ni är mycket bättre än oss på Pokémon. Äntligen har jag fått alla utvecklingar i förresten. Ja, du har Jolteon nu. 1800. Det var väldigt konstigt att jag inte hade Jolteon först. Jag fick först tre Vaporeon, sen en Flareon och sen en Jolteon. Ja, precis. Men vi kanske återkommer om det händer något spännande. Ja, men en sak är vad heter det? Vad tycker ni? Om ni inte har sett våran Q&A så borde ni verkligen kolla in den. För att där kommer det lite svar som jag tror kanske ni undrar nu. Ja, så det är bara att gå in på den kanske efter. Bara kolla in lite snabbt på Och vi kanske gör en Q&A del 2, men då är det bara skriva... Vi måste få mer frågor innan dock, för vi har typ använt alla frågor. Kanske två frågor kvar, jag vet inte, men... Ja. Det bästa frågan är att göra snöbollar. Ja, det var det. Och ö. Och i. De bästa frågorna. Som ni ser, vi har nyss slutat för ungefär 20 minuter sedan. Det är ju liksom sista dagen på skolan. Vår fröken är väldigt snäll för vi skulle sluta 12 men vi fick sluta 11 istället. Yeah. Vilket var väldigt nice. Om du fröken kollar, god jul.
Ja. Jag tar en liten audition. Okej, okay, jag ska kolla CP'n på den. Jag behöver audition. Och sa jag vill. Jag vill volva till en vibe. Du bara, oh my god, jag måste volva till en gloom. Ja, nu tror jag att jag åker bil. Kolla. Jag tror att jag åker bil. Men nice. För det är polisen. Du har inspelningsprogrammet att du åker bil. Nej, hur skulle den kunna tro det? Jag gillar att gå här, det är så lugnt. Men du, vi går igenom skogen här. Ja. Och sen kan du gå ja, mot pizzeria. Jag vill gärna knäcka mitt ägg. Ja. Om det är 200 meter kvar så. Ja, mitt kommer nog inte kläckas idag. Men mitt. Jag måste fixa en del för att jag åker bort i honom. Vi kanske lyckas göra en liten ljusfusel idag. För att vi kommer nog, som vi laddar upp Skype som vi laddar upp på söndag, fast vi gör den idag för vi har inte tid att göra den på söndag. Nej, för då kommer det vara julafton eller lördag. För idag jag kommer ju såklart inte ta med min dator. Men Felix, du kan gå runt här så kan vi göra videon lite. Ja. Det är väldigt fort nu. För dina föräldrar tror att du ska komma hit på nu. Alltså det är lite. Men jag ska åka upp till min kusin. Några mil bort. Och det tar några timmar att åka dit. Och är du borta hela månaden? Nej, jag är bara borta tills på söndag. Sen åker jag hem. Så alltså inte så mycket av jobbet. Jag stannar i alla fall här. Ja, men jag kommer ju sen på lovet och då kanske vi kan spela in någonting. För det är ju dagen. Jag kommer komma hem dagen. Eller ja, jag kommer nu kanske komma hem på måndag. Men... Och vi har ju gjort en ny kanal. Ja, det kan ni också se. Om ni går in på vår Derpys kanal. Ja, så om ni klickar högst upp i hörnet eller på sidan det står. Vår GFX-kanal är vår GFX-kanal. Det heter It's a Derpy FX. Ja. Och där kan vi göra intro. Så det är bara, om ni går in på den kanalen så kan ni kommentera. Om ni har ett intro eller någonting. Så kan vi göra ett gratis. På den kanalen också. Ja. Och det gör inget om ni skriver på svenska. Tyvärr. Ja, ingenting för oss tyvärr än. Blender är jobbigt så jag måste passa. Men Pansoid är ganska bra faktiskt. När man är ganska nyss uppgraderat. Vi har gjort alla våra bilder och alla våra intros. Exakt för allt faktiskt. Det finns redigeringsprogram, det finns bildprogram. Men jag hittar inget bra gratis redigeringsprogram. Men ni kanske kan rekommendera det. Ja, gärna. Ja. Ja, vi kan gå där och sen. Jag vill kanske mitt ägg. Ja, men vi kan gå tills vi kläcker lite. och sen så den här videon kommer bli ganska lugn för ingenting speciellt egentligen. Nej. Det är bara och vi är inte stressade för imorgon är det liksom torsdag och inte skola. Ja. Och förhoppningsvis kommer den här videon upp på en onsdag. Ja. Vi får se. Alltså idag när vi spelar in den. För att på torsdag åker sant på morgonen. Ja, så jag måste nog lägga upp den idag faktiskt. Ja. Men vi får se om det hinner. Mm. Men jag tror det. Ja, det är en liten... Magikarp här. Mm-hmm. Oj, det är en jultomte. Inte för mig. Men för Felix är det en jultomte. Pikachu på Nörbaj. Vi får hålla CP på den här magikarpen. 10. Ja, det tar lite tid att uppdatera också. Det är 200 meter kvar. Ja, det kommer ju fiska. Våra kompisar har fått de nya bärgen. Några av dem. Och din mamma har fått den också. Ja, hon fick ett togepi. Det här ägget. Typ. Alltså, den är ju väldigt rolig. Ja. Ja, just det. Vänta, jag vet inte om... Det var någonting mer jag tänkte. Kanske tänkte jag Volvo. Det är magisk. Man är Volvo. Ja, precis. Till Magmar. Alltså, om jag fick en sån skulle jag inte ha Volvo. Ja, just det. Vi har inte laddat upp den videon igen. Jag tror inte vi har gjort det.
När jag var bara till en Rapid Dash. Och vi fick jättemånga. Men den kommer faktiskt komma upp efter den här nog. Eller så klipper vi ihop den här. Ah, för den här är ungefär 20-12 minuter lång. Jaha, oh shit. För vi har den bara den här korta inspelningen. Nu. Nu kläcks det, vi ser vad det blir. Oh my god. Snorlax cringe. Vi kommer säkert se vad det blir. Men nog något. Men ja, skit. Bra. Ah, ja, nu blir det mobbning. Nu blir det mobbning. Nu ska jag sätta. Jag har gått med Pikachu en hel del. Ah, vad är det? Ta den där innan. Ta Pidgeon. Varför det? För att jag ska sätta på mig 10 ägg. Okej, jag tar en Pidgeon. Nej. Oh shit, vad när jag har fått. Sätt på dig 10 ägg. Let's go. Men om ni vill se en ägghatching video. Jag har levt upp till över 20. 21 till och med. Jag ska hålla under blindigt. Nej. det är ju... Ja, vad fan säger jag? Jag allt från den här videon, för jag måste nu börja gå hem. Och Santa måste gå hem till sig, antar jag. Ja. Men vi kanske laddar upp en god ljudvideo som vi laddar upp på. Ja, vi får se helt enkelt. Ja, för vi kommer ju prata på Skype då, såklart. Ja, kanske spela in någonting då som kommer upp efter. Jag vet inte. Och vi kommer ju prata i mobil sen också när du är borta, antar jag. Ja, du får väl... Ja, precis. Men i alla fall, ha det så bra och... Likea, kommentera och allt det där. Skitet. Och så hashtaggar ni god jul. Hashtaggar god jul i chatten. Kommentarerna. Cringe. Ja, hej då.